Det är ju för sig ingen tävlingsmatch här, men har ju inte gjort mål sedan 2001 i en tävlingsmatch, Yüksel Osmanovski. Tre nästan identiska straffar nu. Skog, Hassan och Yüksel Osmanovski, 2-1 i Malmö. Och Juan Fran ställs mot Mattias Asper. Har ju stött på varann i spanska ligan innan det här. Asper i Sociedad, Juan Fran i till exempel Valencia, Celta Vigo. Mycket säker straff med vänsterfoten, Juan Fran. Marcus Rosenberg, 1-0-skytten. Oh, vad kyligt! Vicente del Bosque måste ju berömma Marcus Rosenbergs underbara straff. Ordentlig press nu på nästa skytt i Besiktas. Tre-två i straffskyttet när Sagdas Atan, nummer 6, ska lägga straffen. Asper och domarnas synpunkter på bollens placering. Får flytta tillbaka den en centimeter. Atans straff räddas av Asper. Två räddningar nu alltså. Mattias Asper, och det är ju inte Besiktas som har missat. Det är ju verkligen räddningar av Asper. Han går åt rätt håll. Och nu ska det väl mycket till om Malmö ska förlora den här straffläggningen. Daniel Andersson ska lägga fjärde straffen för Di Blåe. Långsatt så lägger den säkert i hörnet. Matchen avgjord, Malmö vinner. Och vi får se Malmö än en gång. Vi kommer att få göra det på torsdag kväll. Imorgon hoppas jag att ni tittar på gruppfinalen i den andra gruppen. Sköna bilder. Som sagt, i morgon är vi tillbaka. Då visar vi Spartak Moskva mot Borussia Dortmund. Så här slutar Malmös grupp. Malmö gruppsegrare 5 poäng. Vitesse, Kammare 0 totalt.